Nu är det dags. Filma närmare, Mats. Kom här. Ja, lys över då. Får vi se. Ser du burken? Yes. Det ser du. Rock on. Som en blöt fis i morgonbitti. Åh, det kommer igenom ändå. Det kommer igenom. Nej, gud. Fan, jag skiter vid det då. Oh, ja. Ja. Yeah. Nu är det klart. Känner du lukten, Mats? Jajamän, middagen är fixad. Kommer bli bäst. Tradition det här. Nu slår jag.